Ja, så fort vi slog igenom med Roxette i USA så tyckte de självklart att vi skulle flytta till USA. Eller åtminstone flytta till London, för att hela den här branschen på den tiden var ju väldigt mycket fokuserad på USA och England. Men det ville inte vi. Vi tyckte att vårt sound byggde så mycket på att vi faktiskt spelade in med svenska musiker, precis som ABBA en gång i tiden gjorde på 70-talet. Det var inga studiemusiker från USA, från England, utan det var homegrown svensk musik, och det var så vi ville ha det.